Lektion 1. Bentäthetens betydelse. Att upprätthålla bentäthet är avgörande när vi åldras, tycker du inte? Absolut. Starka ben är viktiga för den allmänna hälsan. Vilka aktiviteter tror du hjälper till med det? Viktbärande övningar är utmärkta för att stärka benen. Ja, jag älskar att införliva dem i min rutin. Vilket är ditt favoritpass? Jag tycker om yoga eftersom det bygger styrka och flexibilitet på samma gång. Det är ett utmärkt val. Yoga hjälper även till med balansen, vilket är viktigt för att förebygga fall. Exakt. Och det är också avkopplande, vilket är en bonus. Har du testat några nya övningar nyligen? Lektion 2. Utforska nya idéer. Jag tycker att det är värt att utforska och experimentera med nya idéer. Håller med. Innovation kommer ofta av att prova något annat. Vilka områden tror du tjänar mest på kreativ brainstorming? Jag tror att konst och teknik är 2 områden som frodas på nya idéer. Absolut. Samarbete kan leda till otroliga resultat inom dessa områden. Så, hur kan vi uppmuntra brainstorming i en gruppmiljö? Att skapa en öppen miljö där alla känner sig trygga att dela är avgörande. Ja, och ibland kan användning av uppmaningar hjälpa till att väcka kreativitet. Det är en bra poäng. Vilken typ av uppmaningar tycker du fungerar bäst? Lektion 3. Att övervinna blyghet. Det verkar som att vissa människor kämpar med blyghet i gruppmiljöer. Ja, det är vanligt att individer känner sig tysta och inte börjar konversationer. Vad tror du orsakar den tvekan? Jag tror att rädsla för att döma spelar en viktig roll. Definitivt. Det kan vara skrämmande att sätta sig själv där ute. Så hur kan vi hjälpa dem som är blyga att känna sig mer bekväma? Att uppmuntra små gruppinteraktioner kan lätta på trycket. Det är en bra idé. Mindre inställningar kan vara mindre skrämmande. Och kanske att börja med isbrytare kan hjälpa alla att ansluta. Lektion 4. Uppcykling kreativitet. Vad är det första du uppcyklade? Det var en gammal trästege jag gjorde om till en bokhylla. Det låter fantastiskt. Uppcykling kan verkligen ge nytt liv åt gamla föremål. Absolut. Det är ett bra sätt att vara kreativ och hållbar. Vad inspirerade dig att börja uppcykla? Jag ville minska avfallet och hitta unik inredning till mitt hem. Det är en fantastisk motivation. Har du skapat något annat? Ja, jag gjorde planteringskärl av gamla plåtburkar. De ser bra ut. Jag älskar den idén. Det är ett så smart sätt att återanvända. Lektion 5. Förbättra ventilationen. Jag har funderat på hur viktigt det är att ha bra ventilation hemma. Absolut. Det kan hjälpa till att upprätthålla en bekväm miljö, särskilt under intensiv värme. Vilka är några lösningar du tror kan förbättra luftflödet? Att installera takfläktar är en bra början,
Men jag funderar också på att använda paneler för bättre ventilation. Det är en smart idé. Det kan verkligen förbättra luftflödet i hela rummet. Ja, och det kan också ge en estetisk touch till utrymmet. Har du sett några kreativa sätt att införliva ventilationsfunktioner? Jag har sett några vackra jalusifönster som ser snygga ut samtidigt som de är funktionella. Det är intressant. Det är fantastiskt hur design kan möta det praktiska. Lektion 6. Självständighetsförklaring. Det är fascinerande hur historien utvecklas under konflikter. Ja, medan striden rasade förklarade texanerna tillbaka vid kolonin sin självständighet från Mexiko. Det är ett avgörande ögonblick. Vad motiverade dem att göra det? De strävade efter autonomi och rätten att styra sig själva. Det är otroligt hur beslutsamhet kan leda till betydande förändringar. Absolut. Och modet hos dessa individer är inspirerande. Vad tror du var de omedelbara konsekvenserna av den förklaringen? Det underblåste sannolikt kampen för självständighet och motiverade andra att gå med i saken. Ja, och det är en påminnelse om kraften i kollektiva åtgärder. Lektion 7. Ande och reflektion. Det är spännande hur andar kan symbolisera reflektion över våra liv. Ja, äntligen tar anden honom till en kyrkogård där de står bland gravarna. Det måste ha varit ett ganska djupt ögonblick för honom. Det belyser verkligen vikten av att minnas de som kom före oss. Absolut. Anden pekar på ett namn som kan väcka så många känslor. Exakt. Det är ett ögonblick av anslutning och förståelse. Vad tror du att han lär sig av den erfarenheten? Jag tror att det lär honom om arv och effekterna av ens livsval. Det är en värdefull lärdom som vi alla kan reflektera över. Lektion 8. Boka i förväg. Jag har märkt att bokning i förväg verkligen kan säkra en bra affär. Absolut. Det är alltid bättre att planera i förväg. Vilka är några fördelar du har upplevt av tidiga bokningar? Jag hittar ofta bättre priser och fler alternativ när jag bokar tidigt. Ja, och det lindrar stressen med sista minuten arrangemang. Exakt. Det ger dig tid att utforska olika val. Har du någonsin missat något för att du väntat för länge? Ja, en gång förlorade jag mycket på ett hotell för att jag tvekade. Det är en vanlig situation. Det är en påminnelse om att agera beslutsamt. Lektion 9. Fånga en taxi. När du är ute på gatan kan det ibland vara svårt att ta en taxi. Definitivt. Allt handlar om timing. Räck bara upp handen när du ser en ledig taxi närma sig. Exakt. Men tänk om de inte slutar. I så fall kan det hjälpa att leta efter en taxistation i närheten. Bra poäng. Eller så kanske vi kan använda en samåkningsapp istället. Det är ett bra alternativ. Det är ofta mer bekvämt och kan spara tid.
Dessutom kan du se förarens betyg innan du går in. Exakt. Säkerheten först, eller hur? Men jag njuter fortfarande av det gammaldags ibland. Håller med. Det är något spännande med att hylla en taxi just nu. Lektion 10. Erbjuda hjälp. Det är alltid trevligt att ge en hjälpande hand när någon behöver det. Absolut. Stor. Är det något du behöver hjälp med? Jag försöker faktiskt organisera mitt schema för nästa vecka. Jag kan hjälpa till med det. Har du en planerare eller en app du föredrar? Jag brukar använda en digital kalender. Det är så enkelt att justera händelser. Det är perfekt. Det låter dig ställa in påminnelser också. Exakt. Jag glömmer ibland viktiga datum. Det gör vi alla. Att ha ett system på plats kan verkligen hjälpa. Som jag skickar mitt schema till dig. Kan du hjälpa mig att reda ut det? Lektion 11. Kommande val. Hej, har du hört de senaste nyheterna om det kommande valet? Ja, det har jag. Det låter som att det kommer att bli ganska konkurrenskraftigt i år. Definitivt. Det finns så många kandidater med olika åsikter. Vad tycker du om de stora frågorna som diskuteras? Jag tror att sjukvård och utbildning ligger i framkant den här gången. Jag håller med. Det är avgörande ämnen som berör alla. Har du bestämt vem du ska rösta på än? Inte än. Jag vill höra fler debatter och diskussioner först. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det är viktigt att vara fullt informerad. Lektion 12. Politiska kampanjer. Det är fascinerande att se hur politisk kompetens utvecklas över tid. Ja, nära involverad i sin fars presidentkampanj 1988 utvecklade han många av dessa färdigheter. Det måste ha varit en otrolig lärorik upplevelse för honom. Absolut. Att vara i den miljön kan lära dig så mycket om ledarskap och strategi. Vad tror du att han lärde sig mest av den erfarenheten? Jag tror att han fick värdefulla insikter om offentliga tal och förhandlingar. Dessa färdigheter är viktiga i politiken. De kan verkligen påverka en kampanjs framgång. Definitivt. Det handlar om att få kontakt med människor och förstå deras behov. Och hur förmedlar man budskap effektivt? Eller hur? Lektion 13. Slutföra planer. Perfekt. Meddela mig när du hittar ett hotell. Visst, och då kan vi slutföra planen för vår resa. Det kommer att vara bra att ha allt klart i förväg. Absolut. Det gör resandet så mycket lättare. Har du något specifikt hotell i åtanke? Jag tittar på några alternativ som har bra recensioner. Det är smart. Recensioner kan verkligen hjälpa till att begränsa valen. Ja, och jag funderar också på pris och plats. Det är nyckelfaktorer.
Att vara nära sevärdheter är en bonus. Lektion 14. Äppelträd som minnesmärken. Genom den regionen finns hundratals äppelträd. Dessa äppelträd är det mest passande minnesmärket över John Chapman. Det är fantastiskt hur naturen kan hedra någons arv på det sättet. Ja, och de ger ett vackert landskap också. Jag älskar tanken på att plantera träd för att minnas någon. Det är en levande hyllning som fortsätter att växa. Dessutom är äpplen en sådan symbol för hälsa och vitalitet. Exakt. De representerar näring och liv. Vad tror du att Chapman skulle tycka om detta arv? Lektion 15. Förstå grannar. Det är intressant att tänka på att vara ett barn till skaparen av alla. Ja, då är han redo att se sina grannar i världen. Det är en djup tanke. Hur tror du att han uppfattar dem? Jag föreställer mig att han ser skönheten i varje person, trots deras olikheter. Exakt. Det är en påminnelse om vår gemensamma mänsklighet. Och att känna igen de kopplingar vi alla har är avgörande. Vad tror du är några sätt att stärka dessa kopplingar? Enkla handlingar av vänlighet kan räcka långt för att bygga relationer. Absolut. Det handlar om att nå ut och visa medkänsla. Lektion 16. Göra planer. Gratis. Vad sägs om denna lördagskväll? Fungerar det för dig? Det låter bra. Jag är tillgänglig då. Perfekt. Några idéer om vad vi ska göra? Kanske kan vi prova den där nya restaurangen i centrum. Jag har hört underbara saker om deras meny. Ja, och det är alltid trevligt att utforska nya platser tillsammans. Absolut. Dessutom kommer det att vara ett roligt sätt att tillbringa kvällen. Jag ser fram emot det. Ska vi boka? Bra idé. Det är alltid bättre att ha ett bord säkert. Lektion 17. Bekväma klasser. Jag älskar hur vi kan ta lektioner när vi vill. Det är så bekvämt, speciellt när du har ett fullspäckat schema. Exakt. Onlinekurser gör lärandet så tillgängligt. Ja, och de låter oss lära oss i vår egen takt. Har du något favoritämne du läser just nu? Jag gillar verkligen min kurs i digital marknadsföring. Det låter intressant. Det är ett så relevant område nu för tiden. Absolut. Och de färdigheter jag lär mig kan tillämpas på många områden. Har du hittat några särskilda utmaningar med onlinelärande? Lektion 18. Att minnas offer. Det är viktigt att komma ihåg alla människor som dog för sitt land. Ja, och de uppoffringarna ska aldrig glömmas. Varje person har en historia och en anledning till att de slogs. Exakt. Deras tapperhet förtjänar erkännande. Julen kommer i december.
En tid för eftertanke och tacksamhet. Ja, det är en påminnelse om fred och enhet. Tycker du att vi borde ha fler diskussioner om dessa ämnen? Definitivt. Det hjälper oss att förstå vår historia bättre. Och det uppmuntrar uppskattning för de friheter vi åtnjuter. Lektion 19. Reserekommendationer. Det är betryggande. Jag planerar att resa till Europa nästa år. Vad spännande. Har du några specifika länder i åtanke? Jag funderar på att besöka Italien och Frankrike. Några rekommendationer. Absolut. Du måste se konsten i Florens och Eiffeltornet i Paris. De låter fantastiskt. Jag har också hört bra saker om maten på båda ställena. Ja. Pastan i Italien är otrolig och bakverken i Frankrike är att dö för. Jag kan inte vänta med att prova dem. Hur är det med dolda pärlor som inte är lika turistiska? Överväg att besöka mindre städer som Cinque Terre i Italien eller Alsace i Frankrike. Bra idéer. Jag älskar att utforska utanför allfartsvägarna. Lektion 20. Mänskliga rättigheter. Det är viktigt att tala ut mot kränkningar av mänskliga rättigheter. Absolut. Vi måste förbli oberoende av regeringarnas inflytande för att göra det. Det är sant. Det är viktigt att vara objektiv och prioritera mänsklig värdighet. Ja, och att öka medvetenheten kan leda till meningsfull förändring. Vad tycker du är effektiva sätt att förespråka dessa rättigheter? Sociala medier kan vara kraftfulla för att sprida information och mobilisera stöd. Definitivt. Det förenar människor över hela världen för en gemensam sak. Gräsrotsrörelser kan också påverka lokala samhällen avsevärt. Exakt. Varje röst är viktig när man kämpar för rättvisa. Lektion 21. Historisk kontext. Jordbruksbosättningen vid Port Royal i nuvarande Nova Scotia var betydande. Ja, det spelade en avgörande roll i den tidiga koloniala historien. Även om Port Royal och andra kolonier var mycket blandade, var det en smältdegel av kulturer. Exakt. Den mångfalden formade samhället på många sätt. Vad tror du var utmaningarna de stod inför då? De var tvungna att anpassa sig till nya miljöer och bygga relationer med ursprungsbefolkningar. Det är sant. Samarbete var avgörande för överlevnad och tillväxt. Ja, och det lade grunden för framtida bosättningar i regionen. Det är fascinerande hur historien utvecklas genom dessa tidiga interaktioner. Lektion 22. Rumsarrangemang. Folk stannar i rummet under helgen. Hur många är vi? Vi är 3, så vi behöver en extra säng. Det är vettigt. Har du funderat på hur du ska ordna utrymmet? Jag tänkte använda en hopfällbar säng för att spara utrymme. Det är en smart idé. Den kan enkelt förvaras när den inte används. Exakt.
Dessutom håller det rummet snyggt. Hur är det med de gemensamma ytorna? Vi borde göra dem bekväma också. Håller med. En mysig sittgrupp skulle vara perfekt för att koppla av tillsammans. Lektion 23. Pad Thai Delight. Det här receptet ser ganska enkelt ut att följa. Det är jättebra. Jag älskar Pad Thai, så vad är nästa steg? Först måste vi samla alla ingredienser. Ja, jag har nudlarna och såsen redo. Vad mer behöver vi? Vi behöver lite färska grönsaker och jordnötter till garnering. Låter läckert. Jag kan hacka grönsakerna medan du kokar nudlarna. Perfekt lagarbete. Jag kan redan känna lukten av smakerna som går ihop. Det är en sån tröstande maträtt. Tycker du om att laga mat ofta? Det gör jag. Det är ett roligt sätt att uttrycka kreativitet. Lektion 24. Starta konversationer. Jag är inte säker på hur man startar en konversation ibland. Det kan vara knepigt. Ett bra sätt är att ställa öppna frågor. Det är vettigt. Det uppmuntrar till mer djupgående svar. Exakt. Det visar att du är genuint intresserad av deras tankar. Vilka är några bra öppna frågor att testa? Du kan fråga om deras favoritresmål eller hobbyer. Det är bra idéer. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Och glöm inte att aktivt lyssna på deras svar. Det bygger rapport. Rätt. Att engagera sig i samtalet är lika viktigt. Lektion 25. Hållbara produkter. Recensionerna säger att den är hållbar och gjord av massivt trä. Det verkar lovande. Jag föredrar alltid kvalitetsmaterial. Ja, de håller längre och är ofta mer estetiskt tilltalande. Exakt. Dessutom ger massivt trä en varm känsla till alla utrymmen. Har du sett några specifika föremål som fångade dig? Jag har tittat på några möbler som passar den beskrivningen. Det är jättebra. Att investera i bra möbler är klokt. Definitivt. Det kan verkligen förbättra det övergripande utseendet i ett rum. Låt oss se till att kontrollera garantin också. Lektion 26. Vetenskapliga bevis. Det fanns en del motstånd mot denna teori till en början. Men sedan dess har det stötts av bevis från många vetenskapsområden. Exakt. Det är fascinerande hur forskning kan förändra uppfattningar. Ja, vetenskapen utvecklas ständigt när nya upptäckter görs. Vad tror du är några nyckelområden där dessa bevis har dykt upp? Områdena biologi och miljövetenskap har bidragit väsentligt. Det är sant. De tillhandahåller data som hjälper oss att förstå komplexa system. Och det är viktigt för människor att hålla sig informerade om dessa framsteg. Absolut. Kunskap ger oss möjlighet att fatta bättre beslut. Lektion 27. Community Dynamics.
Från mitten av samhället verkar vissa vilja gå i motsatt riktning. Ja, det är spännande att se hur åsikter kan variera inom ett samhälle. Jag undrar vad som driver den önskan om förändring. Det kan vara ett svar på nya utmaningar eller en push för modernisering. Det är vettigt. Men det är viktigt att balansera tradition och framsteg. Exakt. Vi måste hitta en gemensam grund för att gå vidare tillsammans. Har det gjorts några framgångsrika initiativ för att ena alla? Jag har hört talas om samhällsmöten som syftar till att främja dialog. Det är ett steg i rätt riktning. Öppen kommunikation är avgörande. Lektion 28. Creative Outlet. Nu, hur är det med dig? Vad har du sysslat med på sistone? Jag började nyligen måla. Det är ett fantastiskt kreativt utlopp. Det låter spännande. Vad inspirerade dig att börja? Jag ville ha ett sätt att uttrycka mina känslor och varva ner efter en lång dag. Konst är ett så terapeutiskt sätt att koppla av. Vad gillar du att måla? Jag tycker om landskap, speciellt naturscener. De måste vara vackra. Naturen erbjuder så mycket inspiration. Ja, och det hjälper mig att få kontakt med min omgivning. Har du funderat på att gå en lektion för att förbättra dina färdigheter? Lektion 29. Kanadensiska idrottare. Det är spännande att se hur Kanada kommer att fortsätta att förse allmänheten med internationella kaliberidrottare. Absolut. Att konkurrera med de allra bästa är en sådan källa till stolthet. Ja, och det visar verkligen upp talangen vi har i det här landet. Hur tror du att de förbereder sig för sådana tävlingar på hög nivå? Träningsprogram måste vara rigorösa och fokusera på både fysiska och mentala aspekter. Definitivt. Mental tuffhet är lika viktig som fysisk styrka. Har du följt några kanadensiska idrottare som inspirerar dig? Ja, jag beundrar några av olympierna för deras engagemang och uthållighet. De är verkligen goda exempel för yngre generationer. Lektion 30. Medvetenhet om sexuell hälsa. Det är viktigt att diskutera hur det är möjligt för kvinnor att delta i samlag utan stor risk för oönskad graviditet. Ja, och förståelse av preventivmedel spelar en avgörande roll i detta. Exakt. Det finns olika metoder tillgängliga, från piller till långverkande apparater. Det stämmer. Det är viktigt för kvinnor att vara informerade och känna sig bemyndigade i sina val. Kommunikation med partners om dessa alternativ är också avgörande. Absolut. Öppna diskussioner kan hjälpa till att säkerställa att båda parter trivs. Vad tror du är vanliga missuppfattningar om detta ämne? Många tror fortfarande att preventivmedel inte är effektivt, vilket inte är sant. Ja, att förstå hur varje metod fungerar kan skingra dessa myter. Lektion 31. The Med of the Mist. Det finns en speciell legend som heter Med of the Mist. Ja. Det är fascinerande hur legender kan fånga fantasin.
Berättelserna om våghalsarna som mötte fallen är spännande. Absolut. Det krävs mycket mod för att våga sig så nära en sådan makt. Vad tror du attraherar människor till dessa vågade berättelser? Jag tror att det är kombinationen av äventyr och den mänskliga andan. Exakt. Det får oss att reflektera över våra egna gränser och mod. Och legender som dessa ger ofta viktiga lärdomar om respekt för naturen. Ja, de påminner oss om skönheten och farorna som existerar samtidigt i världen. Lektion 32. Resa till Thailand. Jag har precis kommit tillbaka från Thailand och det var fantastiskt. Det låter underbart. Vad var höjdpunkten på din resa? Kulturen och maten var otrolig, men mitt bagage försvann på vägen. Nej då. Det måste ha varit stressigt. Hur klarade du dig? Lyckligtvis hjälpte hotellpersonalen mig att hitta några nödvändigheter medan jag väntade. Det är en lättnad. Det är bra när folk är villiga att hjälpa dig. Ja, och jag gillade fortfarande att utforska marknaderna och prova lokala rätter. Vilken var din favoriträtt? Definitivt pad thai. Det liknade inte allt jag har haft tidigare. Lektion 33. Att rädda en måltid. Det är okej. Vi kan fortfarande rädda måltiden vi planerat. Absolut. Vad föreslår du att vi gör för att fixa det? Vi kanske kan justera receptet lite och lägga till lite nya ingredienser. Det låter som en bra idé. Lite kreativitet kan räcka långt. Ja. Vi kan inkorporera allt vi har i kylen. Stor. Låt oss göra det bästa av det och njuta av matlagningsprocessen. Exakt. Matlagning ska vara roligt, även när saker inte går som planerat. Jag håller med. Allt handlar om att njuta av stunden tillsammans. Nästa gång dubbelkollar vi våra ingredienser innan vi börjar. Lektion 34. Första gången du flyger. Om det är första gången du flyger, oroa dig inte. Det uppskattar jag. Jag har hört att det kan vara lite överväldigande. Det finns självbetjäningskiosker som gör incheckningen mycket enklare. Det är bra att veta. Jag kommer definitivt att leta efter dem. Och personalen finns tillgänglig för att hjälpa till om du har några frågor. Det är betryggande. Jag känner mig lite mer självsäker nu. Kom bara ihåg att komma tidigt för att ge dig själv gott om tid. Bra tips. Jag vill se till att allt går smidigt. Du kommer att göra det bra. Njut av spänningen på ditt första flyg. Lektion 35. Vårda konstnärliga sidor. Jag kunde inte hålla med mer. Det är ett underbart sätt att vårda vår konstnärliga sida hemma. Absolut. Att engagera sig i kreativa aktiviteter kan vara så tillfredsställande. Vilken typ av konstnärliga projekt tycker du om? Jag älskar att måla och pysslar ibland med keramik. Det låter fantastiskt. Jag har alltid beundrat keramik. Det är så tillfredsställande att skapa något med händerna.
Ja. Det är också ett bra sätt att uttrycka känslor. Exakt. Har du en kreativ hobby som du brinner för? Jag tycker om att fotografera. Att fånga ögonblick är en speciell upplevelse.